Britt och Konrad bestämde sig för att gå ut och försöka hitta Bosse genom att följa hans fotspår. Britt ville verkligen få tillbaka Bosse och Konrad ville verkligen ha tillbaka sin dricka. Ja. Men när de gick ut så insåg de att det regnade, så alla fotspår var borta. Helvetes järnspikar också. Sicket jävla rövarregn. Och priset för julkalendern med bästa svordomarna går till... Hoppas, hoppas... Bosse Babian! Ja då!